Ni minns i förra videon när jag pratade om att jag har blivit vän med lite gamla vänner och så här igen. En av de vännerna dog tyvärr i måndags av en överdos. Jag misstänker med benzo och opiater, en mix. Det är då man dör liksom. Så det sög. Det suger. Det suger som fan faktiskt. Så jag tänkte dedikera den här videon lite till att bara berätta om vem han var för mig liksom. Och sådär. Vem han var i mina ögon. Och vad han har bytt ut för mig. Han var ju precis som så många av oss. En väldigt trasig själ med mycket demoner och trauman och missbruk i bagaget. Och tyvärr i måndag så höll det inte längre. Sömnen eller vad man ska säga. Ni vet när alla organen ligger av liksom. Ah, fan. Det är svårt det här. Sen får jag be er, ni som knarkar, jag vet att en del av er som kollar på det här knarkar. Knarkar piller framförallt, medicin, läkemedel. Skyrra, blanda inte benzo och opiater. Please don't fucking do it. Jag vet att ni inte kommer sluta. Men skyr att ta den ena eller den andra. Ta dem inte tillsammans. För det är fan, det är då man dör. Läs på om det. Det är allvar alltså. Skyr att gör inte det. You're gonna fucking die. Det kommer knulla din omgivning så jävla mycket. Hur mycket du än själv vill dö liksom. Så tillbaks till mig. I alla fall, den här snubben, Robin, han var min hjälte när jag var liten. Han var larger than life alltså. Han var för mig som jag var för Rask. För ni som har sett de videos när Rask pratar om mig, du vet hur liksom hur stor jag var för honom för. Så var den här killen för mig. Vi blev vänner tror jag när jag var 15. Något sånt där. Två trasiga punkare. Som bara fan varandra och levde rövare ihop. Och då vi levde rövare alltså. Vi var så jävla vilda tillsammans. Han var the greatest. Han var så jävla cool. Han var hårdast. Seriöst den hårdaste människan jag träffat i mitt liv. Han kunde spöra fan vem som helst. Alltså. Dra åt helvete vad han kunde slåss. Han var också skitsnäll, han var rolig som fan. Han var bara kul att vara med. Fruktansvärt charmig. Och bara, det var alltid kul att vara med honom. Du vet när det känns som en fest när man bara är med en person. En sån kille är han. You know? Vi brukar dra på festivaler ihop och spelningar. Och bara dra runt i Sverige och bara dra på. Vi åkte runt som fan till bara städer och träffade folk runt om i landet. Och hamnade väldigt ofta i slagsmål. Och jag hann inte ens tänka på att börja liksom försvara mig innan Robin redan var där och bara sopade på den största gängen som bråkade med oss. Och så alla andra bara sprang. För att han var så jävla, jävla vild. Han var ascool. Då liksom. Eller du vet. Ja, yeah. Han var fin. Jag älskade honom. Han var som en storbror, du vet. Han var under många år min bästa vän. Sen tappade vi kontakten med varandra lite. Han blev, han träffade en brud och blev vuxen liksom och flyttade härifrån. Och skaffade barn och sådär. Men tyvärr så botar ju inte det. Geografiflytt liksom reparerar ju inte trauman
och botar ju inte missbruksproblematik och jagar inte bort några demoner. Det kan hjälpa för stunden, men liksom de grundläggande problemen ligger alltid kvar och kommer i kappen förr eller senare. Och det gjorde det ju tyvärr med honom. Och ja. Yeah. Men i alla fall, vi fann varandra igen lite. Han har flyttat tillbaka till byn igen, eller han blev hemlös liksom. Vi har haft lite liknande situationer där vi har varit på vårt absolut lägsta liksom. Och bara velat dö, det enda vi har velat göra är att dö liksom. Och jag lyckades med nöd och näppe ta mig därifrån liksom. Men alla gör tyvärr inte det. Ganska många av oss dör, tyvärr. Väldigt många av oss dör. Nästan alla. För tidigt, alltså alla dör förr eller senare. Men i alla fall, så han har varit mycket i Vagnhärad, han har bott hos en annan polare. Och fått sova där. Så vi har hängt lite då och då, liksom som förr. Du vet, förr, vi var som ett gäng, det finns ett gäng äldre snubbar som var som mina storebröder när jag var liten liksom, när jag var ung, som är 10-12 år äldre, och sen Robin också som är, han är bara 3 år äldre, men han var också med liksom i det gänget, så det var liksom vi och så några till, och så har det liksom varit några gånger nu att vi har liksom hängt vid gamla, från det gamla gänget, och det har varit jätteroligt, det har varit så jävla kul. Och du vet, vi har blivit vänner igen. Och vi har gjort så här sköna, du vet, vi har dragit ner och suttit vid ån och druckit folköl som vi gjorde när vi var tonåringar. Sådana grejer. Men i alla fall, jag ska berätta om det här gänget som vi är. Du vet, det enda vi gör när vi umgås, det är bara att sitta och kasta skit på varandra och bara mobba arslet av varandra. Jag, Henke, Petri, Robin, Thomas, ibland, i alla fall, vi, det enda vi gör är bara mobba varandra. Och det är så jävla kul. Henke mobbar mig för att jag är bög, för att jag lyssnar på bögmusik. Och jag mobbar honom för att han är fet, han mobbar mig för att jag är smal. Alla mobbar Petri för att han är finsk. Du vet. Och ja, yeah, skallig. You name it. Det enda vi gör är bara hacka på varandra och det är svinroligt. Så det har vi gjort. Det har känts lite precis som förr, du vet. På ett bra sätt liksom. Fast vuxna är. Så jag hade liksom gått in i någon form av romantisk illusion om att saker och ting skulle gå bra. Även för honom liksom. Eller för oss allihopa. För de flesta går det ganska bra. För mig börjar det gå bättre. Och jag hade förhoppningar om att det skulle göra det för Robin också. För jag tror jämligen inte att det hade kunnat gå bättre för honom. För han är en smart kille, stark kille, svin. Begåvad, jätteduktig arbetare, det gäller att, ja, potentialen finns liksom, eller fanns. Och Petri och hans sambo, du vet, hade försökt kolla på lite jobb och som de skulle kunna hjälpa honom och fixa in honom på och sådär. Så jag hade liksom lite hopp om att det skulle kunna lösa sig, att han skulle kunna ta sig ur sitt värsta mörker och kanske börja sakta men säkert klättra sig uppåt. Men tyvärr hann det inte bli så. Så han gick bort i måndags. Det är för några dagar sedan bara. Det är jävligt sorgligt. Han har en dotter också. Och sådär. Och givetvis mamma och någon syskon och väldigt många människor tyckte om honom. Väldigt många människor älskar den där grabben. Så det känns som att hela Vagnhärad sörjer nu. Skulle jag vilja påstå. Ja, jag gör det i alla fall. Fan, jag fick reda på det. Vad blev som jag smäll? Så jag frågade om jag fick gå hem tidigt från jobbet. Och det fick jag. Så jag satt på bussen hem och lyssnade på musik. Ni vet när man är, när någonting är sorgligt och man är lite ledsen över någonting.
så känns det som att alla låtar handlar om exakt den här situationen man är i. Och bara jag bara satt och bara... Gräns, försiktigt. Du får inte ska se mig. Men mest så har jag faktiskt tänkt på allt det bra, hur mycket jag tyckte om honom och hur kul jag alltid haft med honom. Och att jag är så glad att vi hann bli vänner igen. Innan han gick bort liksom. Så det är jag jävligt tacksam över. Att jag hann få spendera lite bra tid med honom innan han försvann. Jag önskar det blev mer givetvis, men det är som det är. Det är som det är, vad ska man göra liksom? Det är så jävla läskigt det där med läkemedel. Det är så fruktansvärt farligt, ni fattar inte alltså. Eller kanske ni visst gör. Men det är på fullast allvar farligare än knark. Och det går liksom inte att sluta med, det är mer eller mindre nästan omöjligt att sluta med. Piller. Nu säger många, men jag har slutat. Då säger jag, har du verkligen det? Eller har du tagit en paus? Nej, så ska jag inte säga, förlåt. Nu ska jag inte vara dömande. Det finns absolut människor som har slutat. Men det är fruktansvärt kämpigt. Det är enormt svårt. Man blir fysiskt beroende. Och när man är fysiskt beroende av något så starkt som man är av sådana där läkemedel. Då har man liksom inte... Man kan inte bara ta sig kragen, man kan inte bara... Du bara sluta liksom. Det är inte så enkelt, för att kroppen är beroende. Då har inte du kontroll över din hjärna. För att om du försöker sluta så gör det så jävla ont i hela dig. Och allting bara skriker att du vill ha den här substansen. Eller de här substanserna. Och din hjärna kan inte tänka själv. För att den är liksom i instinktsläge. Och instinkten skriker att jag ska ha det här till vilket pris som helst. Och då du vet, man kan gå igenom vad som helst. Man kan gå över lik för att få det man behöver för stunden. För att det är liksom, man har inte kontroll alls. Och så slutar med chacken, jävla cakewalk i jämförelse. Och det är inte enkelt, kan jag säga. Det är inte enkelt. Men det är 100 000 gånger svårare att sluta med benzoider och opiater och så. Fruktansvärt obehagligt. Så skira, börja inte med sånt om ni planerar på det. Det är inte värt det. Nej, det här blev jävligt tråkigt. Det. Jag är glad att jag lever nu. Att jag orkade ta mig förbi det värsta liksom. För fan vad svårt det är när man verkligen bara vill dö. När det verkligen är... För mig var det liksom... Varje dag gick ut på att inte ta livet av mig. Så mycket ville jag dö. I så många, många, många år. Och det är fruktansvärt svårt. Jag hade aldrig tagit mig ur om jag inte hade startat den här kanalen och fått allt stöd jag fått av er. All positiv uppmuntran och var all bekräftelse på att jag är värdefull och liksom att jag måste göra det. Sådär. Så mycket tack vare er hjälp så har jag överlevt. Fan, jag skulle inte göra det här om mig. Fan, nu känner jag mig dum. Men ja, ni kanske fattar vad jag menar. Det är jävligt, jävligt sorgligt och jag känner för hans familj, hans dotter som blev av med sin pappa liksom. Jag tror hon var kanske 13 år gammal bara. Är. Det är hans mamma och sådär. Föreställer mig hur det skulle vara att behöva bara liksom begrava sitt barn. Det inte finnas något värre. Så varför jag har solglasögon på mig. Ja. Yeah.
fan om jag lägger ut den här. Vi får se. I alla fall, Robin var i mina ögon. Jag menar, han hade demoner och han var en missbrukare, men han var också en fantastiskt fin och imponerande människa. Om man tittar på det, hans goda sidor. Han har lärt mig så mycket bra saker. Han har lärt mig massor om att vara en man. När jag inte hade några manliga förebilder som barn. Så han har haft stort inflytande på mig. Den här killen. Han var 3 år äldre än mig, så är det. I alla fall, inte särskilt gammal. I alla fall, nu lider han inte längre. Och det är väl alltid något. Hoppas. Ja, han var ju i konstant smärta. Så nu slipper han lida i alla fall. Yeah. Fan, det är lustigt det där. Jag har ju förlorat många vänner. I både våldsbrott och överdoser och sådär. Väldigt många. Det är intressant hur min instinktiva reaktion till en sån händelse är. Du vet, när en god vän dör av en överdos, min första instinkt är att jag vill knarka för att kunna hantera smärtan, hela grejen liksom, hantera tankarna om det. Så någon dör av droger och min första instinkt är att jag vill ta droger för att kunna hantera att han dog av droger. Det är en intressant grej, men jag pundar gärna. Men så är väl många i och för sig. Folk dricker ju liksom när de är ledsna och folk. Det, ja. Ni kanske fattar vad jag menar. I alla fall. Det är inte något jag gjorde, men skitsamma. Jag ville. Tråkig video. Men skit i det. Lämna tumme upp om ni känner för det. Lämna en kommentar om ni känner för det också. Och ja. Tack för att ni tittar. Och sådär. Uppskattar er. Jag är okej. Lite synd om mig. Absolut inte. Jag ville bara prata lite om det här. Jag kommer sakna grabben. Vi har mycket så här, du vet, våra låtar och sånt där. Vi vet mycket våra grejer som vi gjorde. Som jag ska lyssna på nu. Och göra, du vet. Har jag tänkt. In good spirits. Jag blir glad när jag tänker på honom. Jag blir inte så jävla ledsen liksom. Jag fokuserar på all the good shit. Hur kul det var liksom att vara med honom. Det var det fan. Vad för jävla kul. Men nej, nu ska jag dö. Ta hand om er. Ta hand om mig. Vi hörs och vi ses. Stay black, my babies.